I våras träffade vi Klara Gunnarsson som hade bestigit Kebnekaise med sin lillebror efter att hon hade besegrat leukemi. Målet var att göra samma resa igen, men då att ta med sig andra ungdomar som hade gjort liknande behandling som hon. Och resan blev av i augusti i år. Välkommen hit, Klara, tillbaka. Ja. Och också Hanna Orlin, välkommen hit. Tack så mycket. Ni var där i augusti. Precis. Vad var det som gjorde, Klara, att du ville ta med dig andra ungdomar dit? Som du sa så var jag och gjorde den här expeditionen med min lillebror förra året. Och jag vann så himla mycket på det. Jag kände mig så bra. Och stark, och alltså speciellt mycket starkare efter att ha varit sjuk. Och jag kände liksom att all livsglädje jag fick av den expeditionen ville jag dela med mig. Och därav så blev det en ny expedition. Vad häftigt. Och när var det du drabbades av cancer? Det var 2010. Jag skulle fylla 10 år då. Mm. Så det var 2 februari som jag vaknade vissa dagar av att jag hade ont i huvudet. Jag kräktes. Jag var yrsel. Och så åkte vi in till vårdcentralen. De gjorde syntester och så på mig. Sen fick vi åka till sjukhuset där de gjorde röntgen och där de såg det så berättade de. Så samma dag åkte vi ambulans till Uppsala. Sen den 8 februari opereras jag. Vad minns du från den tiden direkt efter när du operationen? Alltså jag fattade ju inte först vad jag hade fått. Det var ju liksom några dagar liksom när tiden gick som jag började förstå. Det var ju tufft. Men vi tog dag för dag och jag sa att det bara gilla läget. Mm. Och de opererade bort en tumör då i hjärnan? Ja. Men de fick bort alltihopa? Ja, det är det. Hur länge har du behandlats för? 1 år. Mm. Då... Nu är det några år sedan. Ja. Men just det här med att åka iväg på sådana expeditioner och göra någonting tillsammans, vad betyder det för dig? Det betyder jättemycket. Jag hade inte tanke på att åka dit upp. Så när jag fick reda på det här, då ja, men såklart jag ska skicka in en ansökan. Så när man fick följa med, det var jättekul när man väl stod uppe på toppen och får träffa alla ungdomar och göra en sån här grej. Det var jättekul. Vad betyder det att ni hade liksom en gemensam nämnare i att alla har drabbats av cancer? Att kunna prata om liksom, det de har gått igenom, att förstå varandra. För att det är en helt annan sak än att sitta hemma med föräldrarna eller kompisarna. Så att liksom kunna få prata och liksom att andra har gått igenom, att man inte är ensam om det. Och liksom få se hur de har känt det. Och så ändå få göra en sån här sak. Hur var det för dig då, Klara, som första gången då gick med brorsan, vilket såklart var jättestort. Men att få dela det här med så många andra. Det var jättestort verkligen. Jag känner också det som Hanna sa, att man kan liksom förstå varandra. Och liksom alla är där med liknande bakgrunder och samma mål. Och man känner sig verkligen så... Men dels inkluderade gruppen, men alla liksom strävar efter samma sak och det är så behövande liksom för alla. Mm. Vad var största utmaningen? Jag vet inte. Men att ta sig upp dit, för man kände ibland att nej, jag orkar inte. Men ändå så känner man, nu har jag kommit så långt så då måste jag liksom ta mig upp. Peppade ni varandra? Ja. Ja. Vad var känslan sen när du stod där uppe? Alltså, nu har jag klarat det. Nu kan man checka av det. Ja, vi ser bilder här. Mm. Hur långt är ni på väg då? Vet ni, ser ni igen bilderna? Den där är på väg ner, vet jag. Ja, den är på väg ner. Men just det här som att göra såna här initiativ, att ta tag i det. Vad betyder det för dig generellt, för dig med tanke på den bakgrunden som ni har när ni har varit drabbade, att få göra någonting för andra i samma situation? Alltså, anledningen till varför vi drog igång med det här projektet, det var ju för att jag verkligen bara kände att fler ungdomar skulle få uppleva det jag upplevt efter cancer. Det finns studier som visar på att ungdomar som har haft cancer, genomgått cancer, ofta blir deprimerade i fasen efter. Och jag kände att det var så himla viktigt när jag själv upplevt någonting som hjälper en på vägen så mycket. Och liksom bara sprida det. Men är det någonting som, för det pratar man inte så mycket om, det här med att man blir deprimerad efter behandlingen. Vad är det som händer då? Det är ju en svår fas att komma tillbaka. För från att ha varit iakttagen och uppvaktad nästan hela tiden under sin cancerperiod så tar det i princip bara slut, eller hur? Mm. Ja. Och så ska man komma tillbaka till skolan och man ska komma tillbaka till vänner. Och det är tufft där när man liksom inte haft den vardagen. Man vet inte riktigt hur man ska bete sig. Och, ja. Mm. Men du gick i skolan hela tiden och klarade? Ja, jag försökte komma tillbaka till skolan, plugga så mycket jag kunde. För att inte halka efter och
vi behövde inte gå om någonting. Och det var... Men var det också en drivkraft för dig under sjukdomen att ha det att hålla sig till också? Eller? Ja, att få vara med kompisarna och liksom göra det jag tyckte om. Mm. Och liksom inte bara sjukdomen får ta över utan jag ska göra det jag tycker om och ta dag för dag och vara illa läget. Så. Mm. Vad är det största du kommer ta med dig från den här resan till Kebnekaise? Jag får träffa alla ungdomar och att få bestiga. Men även vi skrattade så att vi nästan trillade ihop. Vi hade jättekul. Men just den grejen, håller ni kontakt nu efteråt också, ni som var där? Ja. Mm. Så det blir liksom som ett gäng som fortsätter att hålla ihop? Verkligen. Ja. Ja. Hur tänker du framöver, Clara? Är det någonting du vill fortsätta med? För det kan jag tänka mig, det tar ju ändå rätt mycket tid och kraft att göra en sån här sak. Alltså jag vill ju verkligen att fler ungdomar ska få chansen att uppleva någonting sånt här. Speciellt nu efter man har fått se hur mycket det har givit de här ungdomarna som gjorde expeditionen. Mm. Sen får vi ju se hur det blir. Men jag vill ju självklart fortsätta att driva frågan om att lägga fokus på ungdomar, vad som händer med dem efter behandlingsfas och så. För den pratar du väldigt mycket om, efter behandlingsfasen. Ja, var den tuffast för dig, skulle du säga? Alltså, klart att behandlingen är jobbig, men det är någon... Jo, men jag skulle säga det, för jag försökte också hänga i skolan och så. Men jag kom ändå bort från allt det där. Och jag blev så van med att ha någon som vakar över mig varje dag och varje natt. Och doktorer och läkare och familj och så. Men det är ju fantastiskt då att du upplyser det på det sättet, vad du gör det här. Jo, men verkligen. Vet du vad, ni ska få